Man kanske pratar teknik, fingersättning, anslag eller någonting sånt där. Men det är mycket som man går förbi liksom. Sådana här som är... Jag har faktiskt tänkt att göra någonting själv på YouTube om det liksom. Att lite mer ABC sådär. Ja, men har du tänkt på hur du håller instrumentet? Hur du dämpar? Hur du liksom... Man ska få instrumentet att liksom bli en del av sig själv. Mm. Känner att nu jävlar sådär liksom. Mm. Kan vi säga att du är en efterlängtad gäst? Ja, det låter ju trevligt. För de få följare vi har. Ja. Nej, men jag tyckte det lät kul så när Andreas hörde av sig här och så sa att jag tyckte att det skulle vara kul om jag kom och vi har gjort eller några... ni kom till mig. Vi har gjort några försök. Ja, men absolut. Men saker har kommit emellan. Ja, nu. För alla. Men nu är vi här. Livet kommer emellan. Ja, precis. Ja. Superhärligt. Ja. Vi snackade lite innan om vår ingång till dig, eller hur vi känner dig som basist. Ja, okay. Och jag landade i alla fall i att någon gång när man hade tagit sig ut sina åttondelar, att man började kolla, finns det andra musikstilar sådär, i livet? Ja. Så kom jag över, eller kom över, jag har nog lyssnat ganska mycket på en platta som heter That Makes One. Ja. 1986. Och tyckte att det var liksom ett utsteg från hårdrocken för min del då. Kan man lira bas på ett annat sätt? Jaha, okej. Okay. Och det kunde man ju. Och där fanns det ju en låt som hette Teachers Do It With Class. Ja, just det. Ja. Minns. Mm. För det är du. Ja, ja. Ja, det är jag. Jag så den det. Tänkte jag ju att den skulle jag ta ut liksom. Aha. Och det var inte så knepigt att ta ut den. Nej. Och sen så tyckte man, nu spelar jag rätt. Ja. Och så lät det inte lika bra. Nej. Och då när man var lite, kunde jag inte riktigt fatta det där. Var liksom, varför, jag spelar ju som det är. Ja. Men det låter ju inte som det låter. Nej. Varför är det inte så? Och vi snackade lite om att du tillsammans med Lars Andersson får vi säga. Ja, men absolut. Är ju en av de där få basisterna som man känner igen på timen. Jaha. Och det... Nu när jag är vuxen, höll jag på att säga. Du har ju fattat att jag kommer aldrig kunna spela Teachers Do It With Class. Så det låter som... För så pass unikt tycker jag din ändå time eller approach eller vad det nu är. Vi snackar lite om det. Vi pratade om det innan. Just alltså, om det är din erfarenhet som gör att du spelar som du gör. Eller om det är om, att du har övat på något speciellt sätt. Eller om det bara är genetiskt... Det är du liksom. Har du funderat själv på hur... Jag tror nog att det är genetiskt eller liksom... Jo, jag tror det, för att det är det som någon sa någon gång, att det är inte vad man spelar utan det är hur man spelar. Det är liksom A och O. Det var det man inte fattade när man var 16. Ja, jo. Att jag tyckte jag i vad. Vadet var rätt, men huret var inte där. Jo, nej, och jag har liksom, jag brukar alltid ta, bland mina största förebilder alltså inom rocken så är det AC/DC. De var inte med från början för mig, men jag tycker de är ett typexempel på vad som är ABC. Ja. Liksom, det är de verkligen. Ja. Och det finns många band som försöker och man säger, ja det där är så enkelt, ja då så här kör de liksom. Så här, ja men, låter det verkligen så? Ja. Liksom, så där. Det handlar om att man ska göra det rätt liksom, att det finns en själ med i det hela liksom och sådär. Jag tycker de har det där med någonting som är både primitivt och genialiskt på en gång, utan att de vet om det själva. Ja. Liksom. Nej men jag håller... Nej men det är bara liksom lyssna på låten Highway to Hell eller Back in Black eller vad det är för någonting. Alltså det är gjort med sån... Jag menar liksom Toto som vi säkert gillar också. Så där. Jag ser egentligen ingen större skillnad liksom. Det är bara det att de gör det med en annan slags attityd. Men absolut. Precisionen liksom och det här liksom. Det är där. Fast de, AC/DC är mer primitiva. De vet inte riktigt vad de gör utan det bara blir liksom. Vet du vad du gör?
Nej. Ingen kungfråga. Nej, men vet du vad jag tänkte på också? Nej. Och i liknelsen, ta upp ACDC, men jag kan ta upp Ingmar Stenmark också. Ja. Varför mina sporten? Ja. Så jag sa, vad är det som gör att du vinner alla tävlingar och allting? Och så jag sa, det är bara åk, säger han. Men så sa han. Han har också sagt att jag har tur. Ja, och ju mer jag ja. Tränar, ju mer tur har jag. Men det är så på något sätt. Men jag tycker, men så är det nog. Alltså, han analyserar inte så mycket. Jag vet att många analyserar ju sina förebilder då. Liksom. Ja. Vad är det som gör att han eller hon sjunger eller spelar? Mm. Vad är det som gör att det blir så bra? Att det blir den där nerven i det och det? Ja, men de själva, alltså förebilderna, saken är att de har ju inte tänkt på det. Nej. De har ju inte suttit och analyserat sig fram till vad de gör, utan det blir ju så. Ja. Men har du analyserat dina idoler så, eller har du mest kört på känsla, eller hur tänkte du i början när du liksom, när du kom till det spelsätt som du har? Jag vet inte egentligen, jag håller bara, det är bara att åka. Nej, det har nog varit så, men alltså det som är grunden för mig i det hela, det, jag brukar ofta tänka på det, eller det har kommit tillbaka till mig mer och mer med åren sådär, att vad är det jag tänker på med musik överhuvudtaget? Och då tänker jag på någonting väldigt enkelt. Jag kommer att tänka på AC/DC, men de var inte med från början. Men några som jag lyssnade på från början var Deep Purple. Mm. Och jag tänker fortfarande på Highway Star, liksom, på Made in Japan. Hur det, liksom, det känns som att det är bara da-da-da-da-da-da-da. Men det, liksom, det blåser nästan ur högtalarna. Sånt har jag nästan varit mest imponerad över. Man kan göra någonting som är så grundmässigt enkelt, men att det stås på, att det görs med sån energi och inlevelse liksom, att det är liksom men sen har jag lyssnat på andra basister och sådär, som jag sa, Geddy Lee har jag lyssnat mycket på och sådär, jag bara kollar, hur gör han liksom och sådär men det är ju många basister som givetvis är förebilder, så jag vet Bob Daisley är en utav dem. Han är ju fantastisk, han gör ju också det där enkla, så sjukt. Men han har en sån attityd liksom. Ja. Jag vet, jag började tänka redan med Rainbow så där, tänkte liksom. Men sen var det faktiskt The Bark at the Moon med Ozzy Osbourne som jag liksom mer började tänka på. Vilket jävla punch han har. Ja. Har du lyssnat på de solade? Nej. Bob Daisley? Nej, det har jag faktiskt inte. För det har jag också tyckt. Nu kommer jag inte ihåg. Men jag tror att det är Bark at the Moon. Ja. Som finns solad. Ja. Med bara trummor och bas. Ja. Och jag har också tyckt så här, jävla ställ. Ja. Och sen så lyssnade jag på det där. Det låter ganska bara lugnt och behagligt. Ja, men tillsammans blev det liksom. Vi ser om vi klipper in det. Ända från när den plattan kom ut så där, så reflekterar jag över det. Jävlar vad han lirar bra. Liksom. Ja. Det är också så här grundmässigt. Liksom. Nej, och sen kan jag ju säga det, eller som jag hörde att ni nämnde, som jag vet som ofta nämns då, så där, att liksom när man bildar ett band från början när man är små och så här, vem ska lira bas liksom? Och så får man det som straff. Hur börjar du? Jo, nej, men det har jag också funderat på många gånger. Jag har fått frågan många gånger förut då. Men jag tror faktiskt att en stor anledning är faktiskt, som inte har med musik alls att göra, det var att min farsa var grovarbetare. Han var betongare. Okej. Och då kan man liksom sätta det i relation till musik då, att har man inte eller i byggnadsbranschen, har du inte en bra grund till ett hus, så kan ju finsnickeriet vara hur fint som helst. Ja. Men grunden är inte bra, då rasar ju hela skiten ihop. Va? Ja. Så har nog varit grovarbetare. Ja, faktiskt. Med både O och dubbel O och enkel O. Ja. Ja. Jo, men jag tror det på något sätt. Jag har aldrig känt någon sån där att jag vill vara en solist liksom och stå längst fram och sådär. Utan jag känner mig nog som. Men började du som basist där när ni startade band för länge sedan? Jag valde basen, det var klart ändå från början. Jag började givetvis med gitarr, för det var inte så ofta att man hade en bas stående hemma.
Men däremot så hade min storebror en akustisk gitarr som jag satt och klinkade och lärde mig på. Kom på efter ett tag att man kunde ju ta på greppbrädan och så blev det andra tonerna bara lösa liksom. Så. Men sen, jag tror faktiskt bland... Jag var fascinerad av det. Jag tyckte det så kraftfullt ut. Sådär liksom. Jag vet, jag kollade... Från början var det Jimi Hendrix och Rolling Stones för mig liksom. Men Hendrix, ja, då var man imponerad av det här liksom, med gitarren. Liksom. Där gjorde ju inte, ja, det var Mitch, men där var liksom Noel Redding. Han var ingen framstående basist sådär. Man lade inte så mycket märke till det. Och inte Rolling Stones heller. Nej. Det var ju liksom Mick Jagger och Keith Richards då sådär. Men sen med Deep Purple, då blev det inte mer. Man tyckte Roger Glover var tuff sådär liksom. Och man lyssnar lite mer. Man hör basen ganska tydligt på Machine eller speciellt Smoke on the Water liksom, så hör man det där klonkandet då liksom. Han spelade på liven där, vad heter det, Made in Japan, så spelade han fantastiskt bra. Men sen tror jag faktiskt det, något slags avgörande steg, det var nog 74 tror jag, när Burn kom med Deep Purple. Och som Glenn Hughes, som både var en jättebra sångare och bra basist också. Då liksom, för där basen sticker ut ganska mycket på den plattan. Han spelar väldigt melodiskt, enkelt men väldigt snyggt. Sådär, kraftfullt också. Sådär. Då, jag tror att det var det som var... Det är för avgörande. Var... Ja, inte avgörande. Det ledde nog dit. Men det var någon sån där, det kan peka på att det liksom... Vad blev första basen? Det blev en, ja, hur uttags det? Arbiter. Ja, ingen aning. Nej, det var en kopia som ser lite SG-aktig ut. Ja, okej. Som jag köpte på musikbörsen och Nysse där från Stixkur. Finns den kvar? Nej, den sålde jag. Jag vet inte var den tog vägen. Men den kostade 450 kronor och jag fick den för 430, kommer jag ihåg. Bra deal. Ja, det var bra deal. Och det, jag sparade... 70... När var det? 74. Ja. Sen efter Arbeiter gick det vidare. Arbeiter. Då... Inte vidare till, jo, och då var det ju så att på, som jag nu har liksom cirkeln i sluten här med Rickenbacker. Det var ju så att Roger Glover, Glenn Hughes, Geddy Lee, alla mina förebilder, de körde på Rickenbacker. Så det var liksom riktig bas här, en sån vill jag ha. Så då hittade jag en på Dikemusik ute i Fruängen. Och jag förstod ju inte ens att man kunde hänga undan en bas. Liksom. Så jag jobbade en hel sommar. Och när jag hade jobbat klart och fått ihop de där pengarna, det kostade 2,9 tror jag. Det var 77 tror jag. Då, när jag kom dit då sen, jag åkte dit och kollade att den hängde kvar. den hängde kvar. Så den köpte jag då. Den var från, de slog aldrig fast den, men den var från 67 eller 69. Det var en sån här med checker... binding runt och svart och vit binding runt. Och den finns inte heller kvar? Nej, den blev stulen 1985 under en generalrepetition som vi gjorde, tyvärr, på Draken. Och så pass speciell, men har inte återfunnits? Nej. Borta. Nej, och sen så har jag ju kört på Yamaha i alla år. Jag fick spons av Yamaha från 2004. Och så har jag kört på dem. Men du spelade Yamaha innan också, va? Ja. Kan jag minnas, alltså... 86. Ja, så men det du hörde på Teachers Do It With Class där. Är Yamaha. Ja, ja, det är faktiskt att jag skulle fråga den. Det är den. Och så var den vit. Du får hämta den. 600. Ja, för jag tänkte på det. Jag lyssnade på låten igen nu innan vi kom hit. Och det är den. Med plektrum. Ja. Spelar alltid med plektrum eller? Ja, till 90%. Det var någon låt som jag spelade in för ett tag sedan här som jag, det lät inte bra med plektrum. Det var en lugnare låt och det gick inte bra så där heller. Så slutade med att jag spelade sådär gammal. Nej, det var fint. Gubbstyle alltså. Precis! Ja, jag är ju gubb. Ja, men det har kommit i år än att det är så trevligt sådär. Ja, precis. Nej, så att... Men den har varit med sedan dess? Alltså. Ja, den har varit med sedan 86 då. Och det är det original... Det är original... Fråga, vad är det för färg från början? Var det är den där typ. För det... Yes. Kan du ha haft den här när man har sett det på grönan? Med Tom Nilsson typ eller något sånt? Ja. Ja.
Nej, nej, inte på grund av då. Det var ett tag som jag körde på ESP. Ah. Men jag såg att Tommy Kassemar hade en sån. Jag blev imponerad. Så, här. Så jag köpte så. Men jag blev aldrig riktigt vän med den. Liksom. Jag vet inte. Sen så körde jag med den en del. Jag körde även på en Larry V också. Hade jag ett tag, med hockeyhuvud. Det hade jag också. Den lät inget bra alls. Men, men det var Nyssel som tog in dem också. Ja, just det. Nej, men och sen så, hur det nu var, så... jo, så var det så att jag körde på, när jag var ute med Tommy Nilsson till exempel, och med, det kan ha varit med Tony Norum, jag var ute med det också. Så han, hade jag den där ESP-basen, eller Larry V. Men sen så var det, vi skulle göra någon mindre gig inne på Ängelen, Gamla stan. Då fick jag för mig, men jag behöver ju inte femsträngat där, för det var femsträngat då liksom. Jag tar fram min gamla Yamaha då liksom, som den hade bara stått i garderob, och så när jag tog fram den så kände jag bara, ja men det är så här det ska vara. Varför har jag inte plockat från den här tiden? Vad var det för modell på den där då? BD 1600. Ja. Och jo, och saken är den, men då hade ju, då var det så många låtar som man körde då liksom i D eller CIS eller så där va liksom, och som man behövde de mörka tonerna, och då fick jag faktiskt, det var Lasse Andersson som jag turnerade med också, med Tony Norlund. Ja, men jag kör ju också bas. Jag kör med en B-sträng. Liksom, så här. Ja, just det. Men vi träffade ju honom i höstas. Ja, jo, jag såg lite på. Yes. Ja. Du var med i det också. Ja. Och han glömmer jag faktiskt att nämna ibland. Jag pratar om förebilder. Han är faktiskt en förebild för mig också. För att han spelade, då när kan det här varit då, 88 eller någonting sådär, så spelade han med Paul Rein. Okej. Okay, ja. Och då, det var då som jag sadlade om och gjorde liksom, sa, ja men kör som jag liksom så där. Ja visst, om det blir bra. Och då fick jag en tape av honom, för han var basist innan då liksom, och så kunde inte han vara med på resterande turné. Så han sa, ja men, ja då sa de att Anle får hoppa mig istället då liksom. Ja. Så då skickade han över en tape med, där han hade lagt på basen ganska starkt liksom, så att jag hörde vad han lirade då. Och då, jävlar vad svängigt han spelar alltså. Ja. Sådär. Så då, det triggade mig då. Mm. Alltså, både och strängaren sådär då. Och ja, anammade hans liksom det svänget som jag tyckte att han hade. Fan vad bra, han lirar liksom. Fantastiskt bra. Ja. Ja, men och... Det är ju var ganska tjock B-sträng ser ut som. Ja, 145. 145. Det är rekord va? Ja, jag vet faktiskt. Nej, men... I alla fall B-stämd. Alltså det är, droppar man till A eller G så kanske det är bra. Men just, för den är väl B, alltså... Vanlig 440-stämd antar jag. Ja. Men alltså i och med att jag har sådär tjock också som är treat, och då stämmer vi ju ner ett halvt, men det gör inte så mycket då. Nej, just det. Ja, men smart. Just men det var inte för att jag skulle vara värst som jag liksom fram till att jag var 145, utan jag testade mig fram, och så de flesta femsträngssätten som man köper, de går vi bara upp till 120, nej, 135. Ja, det är det tjockaste generellt tror jag. Men så hade jag det på, jag märkte att nej, det blir för sladdrigt liksom, i alla fall på den här basen då, så då... Mm. Ja, då testade jag med 145, märkte jag, men nu blir det balans. Liksom, sådär, va? Och det är olika det där med hur, på olika instrument liksom. Men här funkar det, där är det... Ja, det funkar jättebra. Men du har fler Yamaha, eller? Ja, sen har vi den här, det är den som jag använder. Den är ju, det är ju som en, vad som heter de här då? EB1024X till och med. Precis, ja, just det. Det är den som jag har kört på med som Ethereum då. Så här. Och så var det ju, de hade ju en hel platta. Vi gjorde en turné som var uppbyggd omkring en platta som de släppte för väldigt länge sedan. Men som heter Secret of the Runes. Men vi körde hela den då. Så det blev att det gjorde lite vikingatidsbaser där liksom. Med samma setup som på den andra? Ja, ja. Det är precis samma. Det, vad är det? Den första, 70, var det där 75, inte en 1600 då, eller? Nej, BB1024X. Så heter det. Fyrslängande vänt. Ja, och den här precis. Den är väldigt bra den med. Sen det här med spegelplektrumskydd som jag alltid kör med. Det har jag fått från Philly, något i Philly's. Så på isstadion någon gång på 70-talet. Det där, så ska det vara. Det är ju Lunnott, det är en cool
snubbe, cool basist. Ja. Och här har jag tagit bort också, för jag kan ta en massa knappar. Är det bara volymen? Ja, det är bara volymen, ja, då. Liksom. Jag kör bara på ett sound. Och båda mickarna i. Ja, ja, ja. Även om jazzmicken har du dragit i botten, va? Ja, och den är fullständigt inte i botten. Den ja. Är, ja, men precis. Ja, de brukar fråga om det, men jag tror att det beror på... Det blir inte bra balans annars. Alltså. Jag vet inte om det beror på att B-strängen är så tjock då, liksom. Nej, jag trycker ner den där riktigt. De här har ju ganska lågt också, men jag har ganska hårt anslag. Så där, liksom. Så, apropå det, den här, det jag har skrivit om på basistsidan där, pratar bas på Facebook. Så man har ju varit så bortskämd som man har haft crew som har tagit hand om grejerna hela tiden. Man bara kom till soundcheck, så att under en hel turné då, det var ju, när vi gjorde 94 spelningar med Therion 2018, så skulle jag ha någonting justerat på den här av Anders Tidell och nere på gitarrverkstaden. Och då som först liksom tog jag upp och började kolla, jag ser ganska dåligt också sådär. Så tittade jag, det här liksom. Så tittade jag såhär, så det ser ut som någon har dragit med en osthyvel eller någon maskin såhär. Så tittade Anders på han som jobbar med det. Nej, det där är slitage, det är nött. Det var inga så djup. Alltså jag tyckte också att det var färgen som var borta. Nej, det är alltså, om du tittar här, så det är och jag har känt det ibland. Fan vad ont jag har i armen. Men alltså det är många låtar som vi spelar med Therion som är... Ja, det är så mycket hamrande under när man ser. Jag har basen ganska långt ner också. Så att jag har alltså stått och hamrat så att det har gått igenom lacken. På, inte ens med plektrumet. Nej, mjuk del. Nej, det är så här liksom. Så jag kände att jag hade blåmärken och det också. Fast sen, jag tänker inte så mycket på det här. Men det, jag vet inte, det måste vara rekord, stolt. Det är en arbetsserie. Jag har jobbat hårt och lite aggressiv. Och även på de där basarna är det ganska tjock lack också. Ja, visst. Så, alltså det är ju relativt modernt. Det är inte vanlig cellulosa liksom. Utan Nej. Och man kan se ganska... trät och liksom... Den har inte, den där ser man ju träfärgen. Ja. Alltså på den andra. Jo. Den här är ju bara fett och smutsig om ni tänker. Ja. Nej, men för att jag brukar tävla med mig själv liksom, att det får inte bli mycket paddelbas så här. Nej. Utan det ska vara nedslagbar. Energi. Ja, precis. Ja. Nej, men det är så faktiskt. Ja. Alltså. Jag brukar tänka på det ibland också när man spelar in så där också. Att det hörs faktiskt. Ja. Och även om, absolut. Jag tror att även om den mest omusikaliska som inte har en koll alls liksom. De kommer inte att höra det, men de kommer att känna det, tror jag. Ja. För det känns att man liksom tar i sig. Men på tal om attack, plektrum. Någon favoritplektrum eller? Ja, jag köper de här Dunlop 1 mm. Ja. Och det är med sån här supergrip, så jag brukar svettas ganska mycket. Så de här är ju... Och sen spelar jag, vet inte om ni har sett det jag lagt ut på basist. Ja, nu har jag inte spelat så mycket på sistone, men den här nagen, jag spelar både med... Jag dämpar mycket så när jag spelar. Ligger med handen emot och så slår jag an med både nagen och plektrumet på en gång då. Det blir ju en väsentlig skillnad när man bara spelar med så. Nu ska jag bara par med plektrumet. Men nu spelar jag så då. Så blir det lite mer klipp i ljudet. Men inspelning. Du hade haft ganska mycket inspelningsjobb. Mm. Och du var lite nyfiken på det. Ja, men vi pratade lite om... Alltså, du sammankopplas ju med Yamaha-basar och Sansamp-pedal. Det är din Holy Grail. Ja. Alltid. Hur länge har du varit det? Och vad... Sen 95 tror jag. Okay. Sånt där. Sen jag har provat en massa pluggar och sådär. Men jag har aldrig kommit fram till att det är någonting som är bättre. Ja, det är den. Ja, just det. Det är en sån här. Den kallas för tripod. Eller det om vi får flytta på. Ja. Kan jag inte. Ja. Nej, och det var faktiskt en basist som hörde av sig till mig som höll på med det. Jag har testat så mycket pluggar och nej, det blir inte riktigt bra. Så här, hur gör du? Så här, ja, men jag har... Jag kör bara igenom en Sansamp och så drar jag på så att det liksom blir lite mer fett och så inte så mycket dist utan bara så att det spräcker upp lite sådär. Lite grann bara så att det blir dynamik i det liksom. Ja.
Och sen in i mitt ljudkort som jag har som kostar 1200 spänn liksom, och så rätt in bara liksom. Inte via Torpedon heller? Nej, det här kör jag på gitarr. Ja, okej. Nej, utan bara rätt in från den och så rätt in där och så rätt in på ett spår bara. Och, ett spår? Ja, ja. Alltså jag är inte skeptisk. Jag bara... Nej, jag kan dra lite mer om det. Och då, ja, han testade det då. Så höll han av sig sen. Ja, fan, du har fan rätt. Det blev det bästa hittills, sa han. Ja. Det beror lite på hur man lirar och sådär också, givetvis. Vad tycker och smak och sådär. Men sen har det varit så att för vissa inspelningar så har bland annat Ethereum så propsade Kristoffer på att jag skulle spela in med två signaler. En DI-signal bara då. Mm. Och han sa, ja visst, kan jag väl göra det då? Och så skickar jag det till honom. Och sen när jag får höra plattan så är jag, fan, det låter inte som jag liksom. Jag har ju dragit på mer den där DI-signalen med liksom konstigt mellanregister och det. Och så kakburk liksom. Så här, fan, har de gjort för någonting, det är ju så bra så ensam signal liksom. Det var inte Kristoffers fel, det var han som mixade då. Liksom. Kristoffer tänkte, han hade så mycket annat att tänka på. Men så att nu när de, nu har ju spelat in fyra plattor till, varav en har kommit ut, och en kommer nu i september också då. Då sa Kristoffer som vanligt att skicka en med en DI-signal också. Nej, så gör jag inte. Och då är det så. Nej, det låter inte bra så här. Som var på senaste plattan, det, så vill jag inte att det ska låta igen. Och då menar du så här, när jag skickar bara liksom så ensam signalen till andra, det låter bättre då liksom på andras plattor, andra plattor som jag spelar. Ja, det låter mycket bättre så. Ja, okej då, så. Så att så har det blivit. Ja. Och sen har jag faktiskt spelat in till någon platta som jag skickat det i signal och tänkte, ja men okej, då får det också då. Så har jag frågat om det, hur gick det med det i signal? Ja, den kastade jag direkt då, producenten. Nej, det låter bra som det gör. Det är något där med att vill gärna att man skickar med en ren så vi kan fixa något sen. Ja. Men det lät ju bra. Ja. Alltså vad är det du ska lägga till kan jag fundera på ibland. Jo. Även fast jag också skickar med en DI ibland. Men det kan säkert vara bra, va? Absolut. Men alltså det är ju... Okej, nu är inte bas alltid ett sånt framträdande instrument liksom. Men tänk att du skulle säga att det är din gitarrist som har jobbat på sitt ljud. Såhär, jag skickar en ren signal så att jag kan skruva i ordning. Vadå? Jag har ju mitt sound. Ja, liksom. Ja, det har jag också sagt någon gång. Ja. Men spela in rent så rampar vi sen. Mm. Men jag kan inte spela med rent ljud. Nej. För du får ingen feeling. Nej, man går ju på det alltså, ljudet man hör liksom. Precis. Och hur det svarar liksom. Men då är inte det samma sak. Eller? Nej. Nej, så att jag gör helst och när de inte frågar efter en DI-signal så skickar jag bara sensam-signalen då. Ja. Och det är det lite dist, säger du. Ja. För det spräcker. Ja. Så att om jag tar i då... Ja. Det, som en Marshall-stärkare, som gitarr-Marshall-stärkare liksom. Ja. Tar du inte i så mycket så... Ja, då låter det plinkeplonk. Men smäller du till på gitarrerna då kommer det med liksom. Så att jag brukar bara dra upp det lite grann så där liksom. Kör alltid samma sound till vad du spelar in? Ja, jag är lite som min morsa var med sitt bilreglage. Du vet, sen man ska ändra på fläkten eller någonting så här. Sen åkte med morsan i bilen då liksom så här. Så jag, nej, rör ingenting! Jag har ställt in det här nu! Du vet, de tror att det är så att bilen ska sprängas. Så jag är likadant. Men nu är det så där. Då får det vara så. Okay. Nej, jag ställer om det lite grann. Och på den här har jag ju tre olika sound då. Så att det... Just det. Ja, men det är inte... Är det den du har haft sedan 95? Är det samma enhet liksom? Ja, jag tror det. Jag har en till. Låter du vilken? Som var. En som jag har haft med mig när vi kör live. Okay. Och en som jag bara har hemma då. Vilken som kommer. Men låter de lika? Ja. Ni som har diskuterat VT, bass fram och tillbaka. Ja. Olika karaktärer på olika enheter. Alltså just Sansamp, alltså en bass driver. De pedalerna har vi inte jämfört med. Det är mest VT. Nörderiet som olika versioner låter lite olika. Ja. Även om det officiellt ska vara samma krets. Ja. Jo, nej, men jag hade ju en sån här mindre som bara är så stor. Men det lät annorlunda alltså. Ja. Tyckte också vad det var, det vet jag inte riktigt. Alltså. Men, den där låter bättre. Jag tror nog att den låter snarare lite annorlunda. Det är nog mer fin bas där borta. Ja, men då...
ja, du pratade om det där med liksom att det här hänger ju mycket ihop med idolen och det då liksom. Jag vet att det är mycket olika prat om Rickenbacker. Vissa tycker att det är skit och vissa tycker att det är jättebra. För mig, jag gillar det där soundet då som Geddy Lee och många andra, ja, Roger Glover, Glenn Hughes och sådär. Så jag fastnar för det här liksom. Jag tycker, för mig så är det här någonstans flaggskeppet. Ja. Så, men jag vet att jag hörde snack redan på den tiden att det, liksom, folk tyckte att det är skitgrejer och liksom, då inte riktigt gjorde i halsen och sådär liksom. Men det här är ett väldigt bra exemplar. Den här hade min förebild då, Benno Mangarelli från Neon Rose, som tyvärr avled för, vad är det, 2,5-3 år sedan. Jag fick köpa den av hans son då. Så det känns jätteskönt i hjärta och själ och ha den här som han då spelade på. Men är det visuella eller ljudmässigt som tilltalar mest? Både och. Både och, okej. Okay. Det har alltid varit sådär faktiskt, alltså ska ju tilläggas att ända från början, det brukar säga det, varför började man lira för? Överhuvudtaget liksom. Jo, det var musiken och det. Men det, musiken är ju det visuella också. Det var ju de stora grabbarna liksom. Mm. De stora tuffa grabbarna, man ville ju typ göra som dem eller vara som dem då sådär. Så när man såg att de stora tuffa grabbarna hade en sån här, då, det måste ju betyda att det är ju jättebra. Ja. De har ju ett särskilt sound. Ja, det var det. Ja. Ja. Jag som inte har spelat speciellt mycket Rickenbacker. Nej. Nej, men jag tyckte de både lät bra och såg balla ut då liksom, så att nej, men det är det jag ska ha. Ja. Så det är liksom på något sätt, sorry. Men jag tyckte jag såg någon bild som du lade prata bas också. Någon Gene Simmons bas. Ja, jag kan plocka finns fram den här. Den ligger under sängen. Ja. Tar vi lite break. Den här lånar på Stefan Gunnarsson. Det är han som sitter på... Nej, just det. Pianistan. Ja, precis. Ja. Ah. Vad är det där då? Det här är alltså en replika, vad säger man, en sån här bas som såg ut på detta viset hade Gene Simmons på Gröna Lund 76, eller han körde med dem från 73 till 76. Det här är en byggare uppe i Umeå, vad han nu heter, som har gjort den här då. På beställning av bland annat Stefan Gunnarsson, Så ska det låta, som har varit med och liksom spånat ifrån början. De har hållit på i flera år. Liksom. Okay. Ja, för att det har liksom, Lobo hette basen ifrån början då. Och så de har liksom bara haft bilder på Gene Simmons då. Det är ingen som har liksom serietillverkat sett någonting där, utan det var någon som var specialbyggd för Gene Simmons. Okej. Okay. Eller inte för honom från början, men något som han fastnade för, men som inte var serietillverkare som gjorde sina massupplagor. Så att de har liksom bara gått på fotografier och vridit och vändit och sådär liksom i flera års tid och på honom. Och till slut så blev den så här då. Det här var väl inte det ganska ovanligt? Alltså det är en sån här Gibson EBO mittplats som brukar sitta där. Ser så ut. Även om den här ser nästan lite större ut än vad de brukar göra. Ja, det kanske är. Men det är jättemjuk, alltså, jag tror det först bara av ball liksom, den ser likadan ut, men det är jätteskön att spela på. Det ser ganska nätt ut. Ja, känd, den är jättemjuk att spela på alltså. Ja, mjuk va? Ja. Och det där är ju standard tjockleker från 45 till 105. Så. Från början rent nörderi liksom. Ja. Men det blev ett väldigt bra instrument. Liksom. Man får hålla på med nörderi. Ja. Inom vissa gränser. Ja. Nej. Ja. Känns som nästan lite längre hals, eller alltså. Ja, precis. Sitter lite så liksom. Ja. Det blir lite framtung. Och det är ingen ax. Det sitter där. Jag sitter där. Ja, just det.
Grymt häftig. Ja. Ja, precis. Men så har du ju yxan också. Ja, just det. Ja. Alltså, yxbasen, det måste man ha en. Det är en kort, ja just det. Ja, yes. Ja. Dammy, han har inte rört den på länge här. Jag håller nu på med Anders Tidell från Gitarrverkstaden och True Temperament. Han håller på och bygger en special Rickenbacker till mig nu då. Och den är tillverkad 2021. Den här, en sån här från 1975 som den här, det skulle jag aldrig börja mäcka med liksom, och ändra, utan den här ska behållas precis så som den alltid har varit och som den fortfarande är. Men däremot, så jag tänkte, ska jag återgå till att lira med Rickenbacker, så måste jag göra det enligt principen Yamaha 1600, BB 1600. Så att då måste jag ju ha på en fet sträng, ja. Det, ja, och köra det om jag ska kunna köra live som jag gör då med Trito eller vilka det har varit med, eller vilka det kommer att bli då. Så att då fick jag tag på en... via Blocket faktiskt. Jag var ute och letade efter Rickenbacker då. Det visade sig att det gick inte få tag på någonstans några nya Rickenbackers. Jag tänkte, en gammal tänker jag aldrig modulera om liksom. Det vore hädelse. Men jag fick reda på att 3 till 4 år skulle det ta att beställa en från USA. De tillverkar tydligen bara 300-400 ex om året och de går ju ut från USA då. Ja. Så att, men då hittade jag på Blocket en snubbe som hade en direktkontakt med en leverantör, eller en affär i USA någonstans. Och han hade 3 stycken, och tur hade han en kvar. Men inte med rätt färg då, vill jag ha en svart. Ja. Men det första jag la märke till då, efter att ha spelat Yamaha så många år, det var liksom när jag köpte den direkt liksom. Så tänkte jag, fan vad tjock den är här, liksom. Satt i halsen här. Så typ, vet du, vi jämför där. Och så här. Och där. Ja. Så det är liksom, det är mycket fetare där nerpill. Ja. Så att jag åkte ner till Anders Tidell och han sa det, ja, det är ju busstock det där. Ja. Så sa han, det går att slipa ner det där så att det blir liksom som Yamaha-basen ungefär då, så där. Ja, visst. Så det var det första han gjorde. Han började slipa ner då, alltså. Och sen så får han givetvis byta sadel. Och sen sätter han på TT, så True Temperament band. Det är egentligen för gitarr, men det blir mer, lite mer exakt. Och det ser jävligt ballt. Ja, det har du redan. Ja, precis som jag har här då. De här krokiga banden. Ja. Och så satte jag en ny lack som en kille som heter Jürgen Nasenius har gjort. Bland annat den där... andra Yamaha-basen som jag visade då. Så det är väl det, men det ska bli spännande att se om den låter bra också. Ja, det ser jävligt tufft ut. Men det är mickarna är... Ja, till att börja med kommer jag ha originalmickarna på. Men sen så är jag medveten om det att eventuellt så kanske jag får modulera om det också. Mm. För att det här har på något sätt blivit... det jag utgår ifrån liksom. Ja. Jag använder ju den här basen på alla inspelningar jag gör liksom. Den andra Ethereum-basen där också har jag använt på några, men det är till över 90%, 95% skulle jag säga. Vad blir du nyfiken på vad du gav för den här Yamaha arbetshästen en gång i tiden då? Det här var ju 1986, jag tror då ansågs ju de vara relativt dyra. Jag tror den kostade 6, 8, 7 tusen. Ja, det var ju ganska dyrt. Ja. Mm. Och det var ju mycket mer pengar på den tiden, ja. Liksom. Men det fanns ju dyrare modeller då också. Ja. Som, vad heter han? Som alltid satt på TV. Spelade. Sam Bengtsson, förstås. Ja. Tänkte jag, hade väl någon jag ha. Ja, han hade en BB 5000 hade han. Ja. Alltså 1600, jag snöar ju också in på BB-basen. Ja, ja. Och 1600 är ju, det är ju den skruvade halsens variant av 3000. Aha, och lite smalare hals som 3000S har. Ja. Alltså det finns ju 3000 och 3000S och 3000S har lite slimmare hals än vad 3000 har. Mm. Och den har samma hals, men den är skruvad hals. Ja, jag har den 3000. Alltså, bara ja, bara har jag kvar tyvärr då. Alltså, jävla dumt.
Nej, men alltså, jag vet inte, det var liksom från början, om man säger de här, ja, det var Rickenbacker, sen var det Fender Precision och Fender Jazzbas då, liksom, som gällde på 70-talet. Och jag testade bägge de här Fender-basarna, men jag vet inte vad det var, liksom. Jag går ju bara på vad jag känner. Jag tyckte inte att det var någonting för mig, sådär. Men sen, senare då, när de här kom, det blev på något sätt, så tyckte jag det kändes som att, ja, men här får man, det känns någon slags sammanslagning av de två basarna, tyckte jag, i och med att de har en stallmick också, sådär då. Mm. För jag tyckte, Fender Precision har alltid tyckt att de, det låter ihåligt på något sätt, tycker jag. Klock. Liksom, det beror på vad man är, kör för stärkare och sådär då, liksom. Men liksom grundljudet i dem tycker jag lät lite, någonting som låter ihåligt. Men det där, men det, den där stallmicken gör att man fyller i det där hålet. Ja, alltså, jag ser som mer EP-kille nu, men jag håller helt med dig. Ja. Jag tycker men, att P sitter väldigt bra i ljudbilden ofta. Men ja, ensamt så låter det inte så kul. Nej, men det är som, alltså, när jag sitter ju själv och skrattar ibland, alltså, när jag skickar mina ljudfiler, alltså, när man solar min bas, alltså, det låter ju som man drar någonting på en grusväg, liksom. Ja. Det skramlar från fasen, liksom, och sådär. Men i ljudbilden så låter det... De här vinklade banden i förlängda mensur. Har du testat sånt? Nej. Jag tror. Nej. Ja, det är en lite nyare variant. Just om man stämmer ner mycket och så här, för att få längre skallängd. Så banden i mitten är de ju raka. Sen så ju längre ut så går de ju så. Jaha. Just för att få... Alltså, en vanlig skallängd är 34 tum. Mm. Och de här basen kan vara liksom 34 till 37 tum. Aha. För just B-stäng ska ha längre mensur för att få mer klang och så. Ja. Det ser lite konstigt ut, men moderna hårdrocksband, metallband. Aha. Är ganska populärt. Ja. Jag har så dålig koll. Ja. Var du som är lite frekvenskung också? Ja, just det. Alltså vi brukar alltid slänga in på sen lite olika frekvenser när man spelar in bas och även när man rattar live-ljud. Har du någon favoritfrekvens som du brukar ta bort eller boosta eller sådär? Nej. Tänker du så? Aldrig tänkt på. Nej. Vi brukar slänga in på just 125 hertz sådär, som en liten kval, lite så här liten puckel som man gärna kan höja för att få lite mer kropp i sandet. Ja. Har vi någon kommit fram till? Ja. Nej, jag har aldrig tänkt på sånt där. När ljudtekniker, skruva lite på hur många kilo du är det, liksom, och så. Jag har aldrig förstått det. Nej. Vi ser ingen stärkare här inne heller. Där har vi en liten hacke här. Ja, den brukar koppla in när jag repar till någonting här och så. Men när du spelar live, har du någon stark preferens, alltså, eller? Jag har inte haft någon backline på, det måste vara 15, minst 15 år sedan, alltså. Utan när vi har kört med Therion i alla år så har vi kört med in-ear-system allting då. Mm. Så jag har bara kört den rätt in, ut i P8 och XLR och så. Och så. Ja. Som man hör då. Och sen, och förresten, jag har aldrig gillat det. Aldrig in ear? Nej. Det är okej, tycker jag, när man kör på större ställen då. Ja. Personligen gillar jag det inte alls, men jag tycker att det är okej för publikens skull och för alla skull när man spelar på ett stort ställe där det liksom är P8 en bit ut och publiken ännu längre ut, så att de hör ju i alla fall inte vad som skramlar på scenen. Nej. På scenen låter det ju ingenting. Det är bara trummor och man hör någon som gapar lite sådär.
Det fick man ju vänja sig vid efter ett tag då, liksom. Det gjorde jag också. Men det är många, eller många, men ibland så dyker det upp i alla fall funderingar kring vilka lurar ska jag köpa då? Ja. Har du något? Nej. Om du har spelat Minigar så länge liksom. Jag har bara, nu har jag ett par som jag... Just för basister är det ju lite, tycker jag ju själv, att det aldrig har låtit speciellt bra. Nej, jag har bara köpt, jag har ett par nya. Ja. Sen, och sen har när vi började prata om det i Ethereum då liksom att ja, ska inte förskaffa såna här då liksom till gjutna och sånt där. Ja, vad kostar det då? Från början var det så här 10 12 000 så här. Ja. Jaha, ska jag lägga hela turnégaget på liksom, ja. jag bara vägrade. Så att jag har det som har varit det som är lite mer extraordinär kanske då. Men ja. Det är det ju inte egentligen, vad de kostar väl 1000 eller 1200 spänn eller någonting sånt där va. Men det är det som jag har nöjt mig med. Ja. Nej, men sen när jag senast hade Backline då var det, då körde jag med Marshall faktiskt. Jag körde på en liten kombo som jag körde på i många år. Jag tror jag har någon bild på den här. Som jag senare plockade ur förstärkardelen. Där ja. En sån där körde jag på. En sån? Ja, 100 watt är det typ? Kan det vara det? Ja, 200 är jag med på. Ja, de var väl så här höga ungefär. Ja. Bara en liten låda så här. Ja. Det körde jag med i många år. Men sen så plockade jag ut förstärkardelen och så drev jag 2 stycken 412-lådor. När man kunde ha 2 412-lådor så hade jag den. Så annars var det en 412-lådor. Men det tyckte jag lät väldigt bra. Det lät mycket bättre än det där. Det var bara en 15 i. Ja. Men om du har till exempel ett bargig i stan. Ja. Kör du wedge då? Eller kör du lånare under backline? Eller hur? För det mesta så har det varit att vi kör, när vi har gjort gig så har det varit backline på plats. Ja, det är så. Mm. Och då eftersom man ändå kör liksom en sand sånt där så skruvar in lite så det blir bra. Ja, men tack. Det blir bra. Ja. Bara för egen medhörning så där liksom. Ja. Jag har ingen koll liksom egentligen på det där. Vad liksom ställer in så ser med frekvenser. Ja, men det funkar det. Ja, det är så. Ja, jag har bara att ja. Coolt. Sitter soundet från början. Alltså ganska mycket i Yamaha och Sansam, så... Ja. Jo, men det är det som man märkt att det här, det låter ju bra och jag har ju ständigt under åren fått liksom tummen upp av ljudtekniker och producenter och sånt där. Ja, det blir jättebra. Ja. För det är broken, don't fix it. Liksom. Ja. så kör man på samma sådär va. Nej, men man går på vad man känner liksom. Ja. Så det är där jag gillar med Yamaha BB. Att bara rent utan någonting så låter det bra redan från början. Ja. Alltså, det är det som ljud som passar mig bäst. Alltså direkt så utan att behöva göra något. Så ska man lägga till lite karaktär som list eller vad det är. Men bara linad så låter det jättebra redan då. Ja. Det är det jag gillar. Och till och med utan att plugga i den. Ja, så men det är bara rent akustiskt så hör man att det finns kropp. Som man bara, nu är den ju liksom nästan av. Ja. Visst. Då blir det från liten stark till stor stark blir det nästan. Mm. Stor, ja. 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 Men du. Ja. Vi säger stort tack, tror jag. Ja, tack så jättemycket till er. Kul att fick vara med. Ja. Jättekul. Super. Ja, det här var många intressanta grejer. Tack. Tack så mycket.